Är någon hemma eller? Ja, jättebra. Han kommer in och... Kommer du, Sture? Ja, bor du här? Ja. Det är fint. Du kommer lite olämpligt, är du? Jag tänkte att du skulle lägga med Knutte och ska spela golf. Ja, jag väntar besök bara. Vad är det för någon? Ja, Karlsons Energi skulle komma. Jag skulle dra in fjärrvärme och fiber här, tänkte jag. Jaha. Ja. Jag hänger med en runda där. Ja, det hade jag också gjort. Vi går och runda. Ja då, du hör vi om de kommer. Stå för att vänta. Hur kallt det är de? Det är lite halvöbetsöret. Det kommer ju ingenstans här. Så att du drar ner öronlapparna? Nej du, det ska jag inte. Det gjorde jag en gång och då ropade grannen och frågade om jag ville ha en snaps. Och då hörde inte jag det. Så kan det gå ju. Går det bra, Knutte? Går det bra? Sådär. Jag är inte riktigt nöjd. Den. Nej. Jag kan ge dig tips, Knutte. Ja. Jag tror du ska stå längre från bollen. Jaså? Tror du? Vänta, ska vi se. Ja, jag menar inte redigt så, Knut. Jag menar efter du har slått från bollen. Nej, nu jävlar. Jag måste lägga upp den här på TV. Hur länge har du spelat golf, Knut? 3 år är det nu. Mycket kaffe rasslar man. Det är gott med fika. Nu kan vi se här. Nu tar vi in lite här. Akta lite här. Nu ska vi se om vi kan... Vi ska vara glada att träffa den bollen, för då hittar man aldrig. Hittat? Jävlar! Ja, det är helt säkert. Jag tog den vägen. Ja, du. En och annan ekorre vet nog vad den är. Jag letar upp han, du. Vi får hjälpa han. Han måste vara här borta. Fasen, den är borta. Jag kan inte fatta mig. Ja, helsike kul. Vi har gått över 2 timmar här nu. Ja. Ute och letat efter detta. Sluta nu, Knutte, för fasen. Skit i den bollen nu. Jag ska hitta bollen. Ska hitta bollen? Är det inte bättre att vi hittar tillbaka till banan?